God morgon allesammans. Hoppas att ni har en härlig lördagsmorgon. Idag ska jag bjuda på något som är supergott. Speciellt ni som älskar choklad ska lyssna riktigt noga nu. För jag kommer göra en härlig chokladkaka som jag toppar med en superlen ganache. På det ska vi ha en mjölkchokladkräm, sen lite rostade hasselnötter och vaniljchantilly. Det blir en superlyxig chokladkaka, så det är bara att hänga med. Vi börjar med själva botten. Botten består av smält smör som jag kommer gå i med mörk choklad. Blanda runt och ställa åt sidan så att det får svalna lite. Här i kommer jag vispa äggula och ägg tillsammans med strösocker bara lite lätt för hand. Sen så kommer vi gå i med chokladblandningen här i och sikta i vetemjölet. Vända runt det försiktigt. Sen får man ju inte glömma saltet. Salt och choklad, det är ju liksom en jättebra kombination. Så det är viktigt att ha salt i. Då har vi kakan i ugnen och nu ska vi göra ganache. Vad är en ganache? Jo, men en ganache är ett namn, samma som tryffel egentligen. En emulsion mellan choklad och vätska kan man säga. Jättekomplicerat, men det är vätska, choklad som man blandar ihop och så blir en härlig och len tryffel slash ganache. I det här fallet har jag då råsocker. Jag kommer ha honung, smaksätter med honung. Det är grädde som jag kommer koka upp. Och jag kommer också gå i med 2 äggulor så att den blir lite krämigare och lite lättare när man äter den. Det är underbart. Jag älskar att ta ut nybakad så här choklad ifrån ugnen. Det doftar så himla gott. Så nu ska den här få svalna helt och hållet. Vi har tryffeln slash ganachen här som också bara ska svalna till lite grann. Sen kommer jag helt enkelt hälla det här på här in med allt i kylen så att den får sätta sig. Härligt! Nu har vi allt som vi behöver för att toppa på den här underbara chokladkakan. Den här är ju helt och hållet sval. Här har jag en mjölkchokladchantilly. Det är mjölkchoklad och grädde tillsammans. Och här har vi bara ren grädde. Lite hasselnötter rostade så att man får fram karaktären i nöten mer. Och sen salt, flingsalt. Det blir super, super gott. Så det ska vi också toppa på här. Och receptet det hittar ni på köket.se. Ha nu en fortsatt trevlig lördag. Hej då! We'll be right back.